Dag 58. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Veckan. Månaden. Året. Igår. Vad. Du gjorde. Åt middag. I tisdags. Tittade på TV. Då. Bara. Lagade mat. Städade. Studerade. Gick i skolan. Förra. Förra. En kväll. En kväll. Sedan. Sedan. Semester. Semester. Hemma. Hemma. Förra veckan. Förra månaden. Förra veckan. Förra månaden. Förra året. Förra tisdagen. Förra året. Förra tisdagen. Vad gjorde du igår kväll? Vad gjorde du igår kväll? Jag åt middag. Sedan tittade jag på TV. Jag åt middag. Sedan tittade jag på TV. Vad gjorde du i tisdags? Vad gjorde du i tisdags? Jag lagade mat och städade. Jag lagade mat och städade. Vad gjorde du förra veckan? Vad gjorde du förra veckan? Jag hade semester. Jag hade semester. Var var du då? Var var du då? Jag var bara hemma. Jag var bara hemma. Vad gjorde du förra året? Vad gjorde du förra året? Jag studerade och jag gick i skolan. Jag studerade och jag gick i skolan. Vad gjorde du förra året? Vad gjorde du förra året? Jag arbetade. Jag arbetade. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.